Hallå, hallå. Välkommen till en ny video. Nu kanske ni tror att vi är i Nedder, men det är vi icke. Utan det är vårt plantage. Idag så tänkte jag skulle visa upp lite kommande saker som jag ska göra på vår jarm. Detta vet jag inte riktigt vad det är, för det är inte jag som håller på med det. Utan vi försöker bara fylla vårt sorteringssystem som är här nere. Detta är vårt hus för sorteringssystemet kan man säga. För vår start. Och jag ska visa runt lite tänkte jag innan vi går in på detaljer som vi ska göra idag. Och medan vi gör det så får ni inte glömma att prenumerera och klocka och gilla videon. Så kommer det säkert bli något liknande i framtiden. Här ser ni hur jag har byggt ner ända till bedrock. Vi hade. Ja. Vi har byggt ner väldigt långt ner i alla fall. Och tanken var då att vi skulle bygga olika sektioner i här, ända till bedrock, med olika stationer på. Till exempel som här har vi vårt sorteringssystem som går ända långt ner dit. Och vi kan flyga ner här så får vi se hur långt ner det går. Alltså, än så länge har vi bara kommit med systemet dit, men det ska ni hit. Det är tanken att vara sista nivån tror jag, om inte jag missminner mig. Här inne har vi ju lite, kommer det vara lite farmer och sånt, tror jag. Bybor kommer också finnas här nere. Ja. Det kommer vara en hel del här. Och som ni ser här så när jag gör så här så ser ni att det är lite lagg. Det är på grund av alla hopprar och sånt där i sorteringssystemet. Men det är sånt man får stå ut med. När man håller på med sånt här. Det blir alltid lite lagg som komplikation när man gör ett stort sorteringssystem. Det är därför man aldrig råder folk att göra sådana saker i spån. För att gör man sådana saker i spån så laggar det i spån och då tycker inte folk att det är kul. Så tips, gör aldrig sånt här stora saker vid redstorn i spån. För det kommer bara drabba er själva och andra. Men nu har vi visat detta och detta stället är vi redan nöjda med faktiskt. Det har tagit lång tid att bygga. Det tog redan lång tid att bygga ner till bedrock och kanske det två evigheter. Men vi kämpar flera timmar varje dag för att det ska bli klart. Och få tag i alla resurser till alla hopprar så där var det också ganska galet. Men i alla fall, här är vårt portalhus. Här hade vi massa farmer från början. Och sånt som ni ser här är liksom spår efter det. Så vi byggde liksom, började ju först här borta. Här började vi ju vår resa liksom i den här grottan här nere. Så liksom, vi bodde ju här nere och började utöka detta för att vi skulle bygga någonting kul av. Så här bodde vi från början. Hade alla våra kistesystem här liksom med manuellt så. Sen, och därför vi valde att välja just detta stället. Till vårt ställe att bo på. Det ska vi se. Det är precis vid oss här. Här nere så har vi någonting som är ja, väldigt bra. Att ha, kan man säga. Oj, oj, oj. Här nere ska ni få se. Vi har en portal här. Det är ett stronghold här. Är det. Och det tog jag över liksom till vårt boende. Så vi har en portal i källaren. Och allting liksom som vi behöver. Så det är ganska bra ställe kan man säga. Men det är väl lite det vi har gjort. Vi har inte kommit mycket längre för vi har inte spelat på väldigt länge och vill inte bygga så mycket. Eftersom att det var istället samma så man bollat idéerna hit. Men där uppe i alla fall har vi byggt ett slott. Jag ska se om jag hade någonting, hade jag inte där. Jag skulle vilja ha lite raketer för jag har slut på det. Jag tror jag ska ha någon kista här med raketer. Annars har jag massa krut med typ inget papper. Nej, det var lite dåligt med det. Där har vi papper. Där. Det är inget papper. Jag vet att vi har massa krut också. Kol. Vad fan var den? Den där. Där. Nu ska vi göra lite raketer.
Så vi har ett tag. Så. Så. Det gör vi så. Men i alla fall har jag uppehållit på att bygga ett slott. Som ska bli vårt hus det ser ut sen. Detta börjar vi med en tidig vinter kan man säga. För det är som det har pågått ett bra tag och byggt här. Det har inte blivit så mycket bygge på detta då. Vi har avslutat detta och börjat bygga på sorteringssystemet som vi var nyss på. Detta blir stillastående faktiskt. Här byggde jag en bro för vi skulle bygga någonting kul här uppe. Här uppe har jag en fjällstuga. Som jag byggde. Jag hade lite tråkigt, det är inte inrätt så att det är... Ja. Men det är ganska mysigt där. Sen började jag på att bygga lite moderna hus här nere. Som ni kommer att se här. Började med en liten modern by. Hade jag min tanke var där. Men det blev bara ett hus. I stort sett. Så detta byggde jag. Jag är ganska nöjd med det. Det började inreda lite grann så här va. Som jag säger, sängar här. Och för att börja var det bara den här delen. Den här var ytterväggen. Men jag byggde ut det lite. Så man fick lite mer utrymme här. Där är ett nytt hus jag börjar på. Så det är på gång. Men det var länge sedan jag byggde på detta. Jag kan med det va. Så min tanke nu då. Är ju att vi ska börja bygga en by och stad. Här uppe på berget är min tanke. Så jag har börjat förbereda lite med lite kjulkar och sånt där. För att kunna börja bygga lite. Ja, lite hus och sånt där. Och ja. Så tanken är att det ska bli typ som en stad. By. I medeltida stuk liksom. Här har vi en gammal spelares byggnad. Han började bygga en hamn kan man säga att det var. Men. Den blev nog inte redigt färdig faktiskt. För att han valde att gå ur realmen. För han tyckte att det blev lite för seriöst på realmen. Men min tanke var ju liksom att det ska bli seriöst. Vi ska ju inte bygga något oseriöst. För då kan man ju lika gärna skita i. Man ska ju lägga tid på sådana byggen och göra det bra från början. Tycker jag. Sen finns det visst många som bara spelar för det är kul och inte ge någon speciell tid för byggen. Och någonting som jag inte gillar, liksom, eller gillar. Alltså jag tycker inte om folk som bygger efter YouTube. För att ska man bygga någonting seriöst då bygger man inte efter YouTube. Då kan man lika gärna skita bygga. Visst man kan få inspiration från YouTube, det kan man få. Men man bygger inte rakt av, tycker inte jag. Inte när man bygger för att någonting ska bli fint eller man bygger för en spån och liknande. Då bygger man inte efter YouTube. Nu vet jag han som byggt vår spån har byggt mycket efter YouTube i spån. Det vet jag ju, men vanligtvis tycker jag inte man gör det. För att det liksom, man bygger liksom efter som man tycker. Och den kunskapen som man har. För jag har ju liksom spelat och spelat typ 10 år typ. Man lär sig varje gång man spelar vad man kan och inte kan. Då bygger man efter det. Klarar man inte av någonting så skiter man i. Här är våran bybofarm kan man säga det. Så jag passar på att sova in tänkte jag. Nej, kan jag tydligen inte. För det är någon som sover. Men jag ska se om man kan sova. Nej. Det ska inte vara speciellt långrandiga heller. Jag tänkte bara visa upp lite och se vad ni tyckte om det här stället. Så vi får det bra. Och glöm inte att prenumerera oss på klockan. Som jag sa innan så hörs vi nästa video. Hej då!